Det där orkar inte, jag ska bry mig om det så var tunt. Vad är det? Så vinkar man. Vinkar han mer där uppe? Vinkar han mer? Ja, jag tar det åt dig. Yeah.
kommer den till då. Mm-hmm.
Thank you.
så den kom att ramma under. Ja, det var inte. Som vi knuffade eller? Slag. Thank you.
det är ju flera skatter i den här. Men känner nästan hur det är ännu värre där jag känner det så här. Thank you.
stenar. Thank you.
Yeah.
Hey!
dålig väg även här. Mm-hmm.
Det är ingen brand, det kommer jag att ta.
Oh.
Yeah.
den här tunneln. Yeah.
Come on.
Ha ha ha!
Thank you.
Oh!
Thank you.
Nu är vi färdiga.
Lyckas fixa till. Kan du stänga av? Nej, det ska det inte vara. Men vad är det?